I en ny scenföreställning så utforskar Kattis Ahlström och Niklas Källner konsten att samtala och närma sig varandra med ord. Och fingret i luften, det känns som vi svenskar, Kattis och Niklas, inte är så där jätteproffsiga på det här, eller hur? Nej. Håller ni med om att de är ju jättebra i USA och vi är kanske lite sämre? Oh ja. Det är fröjd man är i USA. Jag tycker att liksom de kan få lite onödigt mycket skit. Att man, alla säger att de är så ytliga där. Jag är ju bara trevligt liksom, när de följer med mig och visar mig affären och så där, när jag frågar efter vägen och så. Men så här är lite knepigare. Ja. Ja, vi är inte världsbäst på det. Nej, det är lite spännande. Nej, det är härliga. Men det är något problem sådär. Då ställer man upp liksom, såhär, när tåget har gått sönder. Då organiserar vi oss liksom, såhär, som ett ingenjörsfolk. Så. Men ni är verkligen djupdyk i det här. Nu har det blivit en scenföreställning till och med. Ja, det verkar så. Ja, berätta. Ja, men vi har djupdykt. Dels för att Niklas ju är expert på kallprat. Måste man väl ändå säga att du är. Ja, eller jag har kämpat. Jag skrev en bok och sen började jag fundera lite på det. Ja, precis. Ja. Och jag är kanske inte lika bra på kallprata. Men jag tycker just det här med att prata överhuvudtaget är så viktigt. Och sen har vi ju intervjuat miljarder människor under vår enormt långa... Ja, du är lite yngre. Lite färre har du. Ja, jag har några färre. Har jag. Ja. Men så vi har ju lärt oss mycket i våra jobb. Av att möta människor som kan se, alltså, vara helt olika sinsemellan. Och så har vi lite olika, tror jag, infallsvinklar på det, jag och Niklas. Ja, sen har vi ju jobbat, alltså, vi har jobbat nu ihop väldigt många år. Alltså, de senaste 3-4 åren. Och då har vi suttit på tåg och rest på flyg och sånt. Och då har vi liksom studerat varandra. Mm. Alltså så här, hur vi närmar oss folk. Du har varit på mig att jag pratar med folk i restaurangvagnen och sådana saker. Ja, det gör han ju. Alltså vi har rätt olika sätt. Niklas är ju sån som kastar sig över folk. Och säger någonting bara, så här, typ om det kommer någon som har köpt någon lunchbricka. Räkor idag, säger Niklas. Sen är de ju igång. Så gör ju inte riktigt jag. Nej, du är mer så här... Den där personen tror jag är liksom... Han har lekt mycket med Duplo, säger hon så här. Därför så borde man närma sig honom så här. Jag tror väldigt mycket att om jag säger så där... Alltså, Katte ser mer han som... Han närmar mig nu, Karl. Du hör det. Ja. Det är oerhört kränkande. Hon gör som gärningsmannaprofiler av folk på något sätt. Men det bygger på nyfikenhet i grunden, tänker jag. Man faktiskt står och tänker på, vad är du för människa? Ja, precis. Och det är ju det. Att Katte är väldigt mycket så här... psykologiserar väldigt mycket. Ja, men jag försöker titta på kroppsspråk. Och läsa av och tänka, men man får ju närma sig människor på olika sätt. Och vissa kan man gå ganska rakt på. Vissa bör man vara lite försiktig med. Mm. Som tonårsmamma blir man proffs på det här, hur man ska närma sig och när också. Ja. Men ni är ju båda journalister, ni är ju proffs på att både ställa frågor och prata. Men ska vi titta lite på hur klassiskt svenskt kallprat kan se ut? Du var varmt, det var ju sommar, va? Ja, det var riktigt varmt. Det var nästan som man saknade regnet emellan. Man gjorde ju det. Men man blir ju lite orolig för klimatförändringen, tycker jag ändå. Ja, det känns inte riktigt bra. Det gör det inte. Fast samtidigt. Ja, man vill ju nästan att det ska bli lika varmt nästa sommar också. Men det är ju det man vill. Ja. Kan vi inte bara få känna så? Ja. Det är ju så. Och jag tycker också att man kompenserar. Och jag är elcykel nu då. Ja, du har det. Ja. Och det går bra? Jättebra. Jättebra. Går. Men nu är det snart jul. Tänk att det går så fort ändå. Ja, det blir ju mörkt så fort nu bara. Man precis. Går utanför dörren, då är det mörkt. Ja, tjoff, säger det bara. Vad känner jag sig? Det var så självklarheter. Men vad fyller den här typen av konversationer för funktion då? För det gör det ju ändå. Eller är tystnad bättre? Nej, jag tror att tystnad, den kan ju vara väldigt alarmerande, den där tystnaden. Och nästan så här skräckjagande. Och därför så kan den där funktionen med att man bara fyller i eller någonting, att man socialiserar. Det finns ju en sån här lingvistisk... namn på det, och det är ju fatisk kommunikation, när man bara fyller tystnaden med någonting. Min morfar var ju från Västerbotten, han kunde ju bara plötsligt, när vi satt i hans kök och så här, kunde han bara säga, ja, du säger då det, sa han bara. Och jag bara, men det kan räcka. Och jag bara, jag har inte sagt någonting liksom, sådär. Men det var bara att vi delade, alltså vi socialiserade. Men jag tänker också att det är många människor, tror jag, som inte ens blir tilltalade på en hel dag. Så det kan räcka med att bara säga någonting. Och då blir där vi lite larviga nu med det här kallpratet, men man känner ju igen sig lite ändå. Men det där kan fylla en otroligt viktig funktion, tror jag, för många människor. Klassiskt är ju när man står i matkön och så är folk jättestressade. Och så står det kanske en äldre dam eller herre och pratar med kassörskan. Ja.
Och så står det folk bara och slår på klockan. Ja. Men det är precis, Kattis, det kan ju vara den enda sociala kontakten de har på den dagen. Så brukar jag försöka tänka. Verkligen, och så får man bara ta ner tempot lite. Men jag tycker det är skillnad också. När jag kommer från Lund, som är lite mindre stad. Och då märker jag av att nu har jag bott för länge i Stockholm. Inget ont om Stockholm. Vi har lite mer bråttom här. Alltså, men, och i Lund, de tar sån tid på sig. Man står jättelänge, de står och konverserar med sina kunder. Och sen räcker det en vecka, sen har man liksom kommit in i det lite, så är det faktiskt ganska härligt. Jag tänkte att vi ska komma in lite på det här om det är skillnad mellan män och kvinnor, eller olika personer bara. För att vi har ett annat typiskt exempel. Kattis, du ville genom ett sms höra av dig till Niklas och säga, vad bra du är, ska vi kika lite på hur det såg ut? Vi kan titta på det. Ja. Vi hade gjort SVT 60 år, vi har gjort ett jättestort program tillsammans. Ja. Då skickade jag det här, det är ganska typiskt ju, Niklas, att jag skickar så här skojigt. Och jag hade ändå lite större roll än Niklas i det här programmet. Men jag tyckte han var jätteduktig. Och det här är rätt typiskt då, för det här är svaret jag fick. Ja, du var grym igår och då skickade du tillbaka. Punkt. Detsamma. Punkt. Du kan väl utveckla hur du tänker, för att han kan ju inte skicka emojis. Nej. Han förstår inte grejen att man mjukar upp. Jag svarade så här, tack, fantastiskt bra jobbat, tack. Du var grym igår, detsamma. Jag tyckte också att hon var väldigt bra. Det är sakligt. Ja, det är väldigt sakligt, Niklas. Ja, ja. Hur reagerade du, Kattis, när du fick det där? Nej, men alltså, vad gör man? Då kände inte vi varandra så väl. Nej. Det första jag tänkte på, nej, han tycker inte om mig. Det ena är, han tycker inte om mig och jag var inte bra. Nej. Det var ju detsamma. Så har jag ju försökt att tänka, om man hade skickat en liten sån här hjärtgubbe eller något som jag skickar en rolig tant som dansar. Och den ja, men det fattar inte den där tanten. Nej, för hon får jag ju hela tiden. Säg det. Varför skickar du tanten i flamenco som dansar flamenco? Det är så mycket jag ska alltid tyda av de här emojis. Jag förstår inte varför de kommer. De är lite knepiga. Jag håller med, Niklas. Ja, fast det här är jättetydligt det jag har skickat. Ja, att det är fest. Men det mjukar ju upp det här smsandet. Jag tror att det är, fattar vi, känner varandra ganska väl. Men det kan ju bli väldigt mycket missförstånd på sms. Ja. Folk kan ju bråka på sms. Har du förlikat dig med emojisarna nu, Niklas? Nej. Det har du ju. Ja, bättre. Jag har ju börjat liksom så här. Men jag är ju väldigt osäker när jag själv skickar. Jag kollar med det. Och då sa du att nej, nu har jag gjort fel. Alla skickar sådana här puss. Det gjorde du till en äldre person som du inte känner så väl. Nej, och då sa du så här, det var fel. Där strösslar du lite. Nej, men jag tänkte att jag skulle gå ut. Alltså, nu ska jag våga lite. Ja. Och så gör jag det. Men du behöver inte gå från 0 till 100 och skicka ett puss. Men hon har ju inte hört av sig. Nej, det har hon inte. Det känns som att ni har mycket att lära i alla fall, svenska folket. Premiär 30 nu, i Boden. I Boden. Och så blir det Piteå och Örnsköldsvik. Välkomna. Välkomna. Ja, vad trevligt. Mm. Och Kattis, stort grattis. Årets julvärd. Ja. För första gången. Det känns verkligen som du har gjort det där. Ja, men du vet gånger. Att jag fick så många frågor om grattis, men du har gjort det förut. Så till slut var jag tvungen att känna, jag har gjort det förut. Men det har jag inte. Det har jag inte. Men jag är jätteglad för det. Ta det på stort allvar. Det ska bli väldigt roligt. Och du har börjat öva på att tända ljuset? Faktiskt. Ja. Och det är ju det enklaste i hela programmet. Men ändå är det som folk frågar mest om. Så nu har jag blivit uppjagad av det där. Det är en ganska utsatt position. Man får ju räkna med kommentarer om både det ena och det andra. Ja. Utan emojis. Ja, men det får vara så. Ja. Men jag ska skicka jättemycket emojis. Ja, många på julafton. Ja. Lovar du det? Ja, jag lovar det. Har du någon favorit då? Emoji? Ja. Nej. Har jag det? Nej, en glad gubbe brukar det vara. Ja, en glad gubbe. Det är klassiska. Och det är varmt tack för att ni kom och lycka till nu då. Tack så mycket. Ja, hur många föreställningar blir det? Vi börjar tre. Vi börjar lite mjukt och se om det funkar. Ja, vad härligt. Vi har mycket att lära helt enkelt. Ja. Tack snälla. Tack.